Hjärtligt välkomna till Böda Sands morgonyogaklass. Vi som håller dem här kommer från Coastal Yoga och mitt namn är Johan. Vi kommer börja med en morgonklass som stärker både kroppen och knoppen. Du kan använda yogamatta, handduk eller vad du än har för att göra dig lite bekvämt för dig. Vi börjar liggandes i Shavasana. Så ta och lägg dig på rygg, Shavasana, också kallad för dödsstilla position. Så bara bredda dina ben. Och låt armarna komma ut en liten bit från kroppen. Kanske vända handflatorna upp mot taket. Och känn att du bara får landa ner i ditt underlag, i din yogamatta, din handduk, sanden eller var du nu befinner dig någonstans. Och så tar du och bara lägger din högra hand på magen. Låter höger armbåge få vara i underlaget. Känn att axeln får slappna av. Och bara hitta kontakten med ditt andetag. Känner hur magen expanderar på din inandning. Och känner att magen får sjunka ihop när du andas ut. Så bara ta några långsamma djupa andetag. Känner expansionen vid inandningen. Låter magen få sjunka ihop när du andas ut. Känner att du landar mer och mer efter varje utandning. Och när du andas in nästa gång så bara tar du dina armar och sträcker armarna över huvudet och gör dig så där riktigt, riktigt lång. Flyttar också ihop benen lite tajtare ihop och sträcker på dig. Du kanske glömde att sträcka på dig i sängen den här morgonen, så du sträcker lite extra på dig i så fall. Och sen böjer du ditt högra ben och kramar om knät och pressar låret mot magen. För låret aktivt mot magens högra sida. Och sen byter du ben och börjar vänster ben och rätar ut höger. Och så kramar du vänster lår mot vänstra sidan av magen. Och sen ska du växla mellan det här i takt med ditt andetag. Så när du andas in börjar böja höger ben samtidigt som vänster rätas ut. Och sen när du andas ut så pressar du det där högra låret mot magen och lägger ner vänster ben. Och sen är det dags att andas in igen. Du böjer vänster ben och rätar ut höger. Och så på utandning pressar låret mot magen och lägger ner höger. Böjer höger på inandning, börjar räta ut vänster. Och pressar på utandningen och lägger ner det vänstra benet. Böjer vänster på inandning. För rätar ut höger och lägger ner och pressar på utandning. Vi gör det en gång till på varje sida. Så böj höger. Rätar ut vänster. Och så på utandning pressar låret mot magen och lägger ner vänstra benet. Inandning böjer vänster. Och rätar ut höger och så pressar låret och lägg ner benet på utandning. Jättebra. Och så böjer du båda benen här nu så du kramar om båda knäna. Pressar låren mot magen och så gungar du från sida till sida. Gunga några gånger till från sida till sida. Lite som att du ger dig själv en morgonmassage här. Och så ska du börja gunga längs med ryggraden några gånger. Så fram och tillbaks. Om det känns okej, börja gunga fram och tillbaks. Några gung här. För att gunga hela vägen upp till sittande. Eller på valfritt sätt bara ta dig upp till sittande. Och sen över till alla fyra. Så händerna under axlar och knäna under höfter. Fyrfota eller tabletop position som övergår i katten och kon i takt med andetaget. Så svankar på din inandning.
Och sen så kutar du på din utandning. Så följ ditt andetag. Svankar på din inandning. Och så kutar du på din utandning. Svankar. Och kutar. En gång till. Så svankar på din inandning. Och så kutar du när du andas ut. Vi ska övergå i lite av ett annat flöde här. Så du svankar på inandning. Och sen när du kutar på din utandning nästa gång så doppar du också sätet ner mot hälarna som i barnets position. Och sen på inandningen så kommer du upp med rundad rygg som övergår i en svank. Sätter i tårna, skjuter dig in i hunden när du andas ut. Så på inandning, sätt ner knäna och svanka. Och sen när du andas ut slätar du ut fötterna, kutar ryggen och doppar sätet. Och så har du en rundad rygg när du kommer upp på den här inandningen som övergår i svank. Sätter i tårna och skjuter dig in i hunden på utandningen. Jättebra. Vi fortsätter två gånger till. Så knäna landar. Du svankar. Du slätar ut dina fötter. Du kutar på utandningen och doppar sätet. En rundad rygg som övergår i svank på en och samma inandning. Och så andas du ut in i din hund. Så knäna landar på din inandning och du svankar. Du slätar ut fötterna. Kutar ryggen på utandningen och doppar sätet. Och så har du en rundad rygg på din inandning som övergår i den där svanken. Sätter i tårna. Skjuter in i hunden på utandning. Jättefint. Så ska du bara landa ner på alla fyra härifrån din hund sen. Så du landar ner på alla fyra. Börja rota ditt högra knä ner i ditt underlag. Nu vill vi koppla på lite aktivitet när du för vänster fot rakt bak. Så benet är parallellt med underlaget, mer eller mindre. Och sen så börjar du föra höger arm fram. Tummen upp mot himlen, taket eller var du nu någonstans befinner dig. Så mycket aktivitet här, en hel del balans också. Andas, vi glömmer inte av andetaget. Och sen så kommer du ner med tårna på vänster fot, kommer ner med höger handflata. Vrid in den där vänstra hälen och så vrider du ut det högra underbenet så kommer vi upp i en sidoplanka på knä. Och så armen kommer först upp mot himlen, din vänstra arm, upp mot himlen mot taket. Och sen för du över armen i riktning mot örat så du sträcker ut hela sidokroppen här och bara andas. Några andetag här, känner hur du sträcker ut sidokroppen. Lite till, skjuter fram höften. Jättefint. Och sen kom ner till alla fyra. Balansera på vänster knä den här gången. Och så för du höger fot rakt bakåt. Parallellt med underlaget. Och vänster arm kommer fram. Hittar aktiviteten. Du andas. Mycket aktivitet här. Håller balansen. Du andas. Och så förbereder du för den här sidoplankan på knä på andra sidan. Så handen kommer ner. Tårna kommer ner. Vrider in den högra hälen. Vrider ut vänstra underbenet. Och så kom upp. Höger arm upp mot himlen, taket först. Skjut fram höften. Och sen för du den där högra armen framåt. Som över armen mot örat. Handflatan neråt. Känn att du sträcker ut i sidokroppen, högra sidan. Från höften, kanske från höftböjare till och med hela vägen upp till fingertoppar. Andas. Jättefint. Kom sen tillbaks till alla fyra. Sätt i dina tår och lugnt och stilla och kontrollerat skjuter du dig in i din hund igen här. Så du är tillbaks in i hunden, men vi ska inte stanna i den här positionen utan du ska börja gå med händerna till fötterna. Så du ska landa in i en stående framåtfällning, men benen får jättegärna vara jätteböjda här så magen kan vila mot låren. Kanske behöver du stödja armbågarna mot knäna eller så vill du låta armarna bara hänga men du slappnar av i nacken också. Så står du här en liten stund, andas.
Känner att fötterna får vara rotade ner i underlaget, om det nu är i sanden eller golvet, altanen eller var du nu befinner dig. Och så börjar du att rulla upp kota för kota med den där kontakten med fotsulorna i ditt underlag. Rullar sakta upp kota för kota. Ögonen kan vara slutna. Och sen när du kommer upp så rullar du bak axlarna och låter dem sjunka ner, fortfarande med slutna ögon, och bara känna en stabilitet. Rotade fotsulor, toppen av huvudet upp mot himlen, taket. Jättefint. Öppna sen upp dina ögon. Förbereder oss lite för balans här. Vi ska ta 4 steg framåt. Men ett i taget. Lugnt och stilla. Lägg över vikten på höger fot. Starkt höger ben och lyft vänster knä upp mot himlen, taket. Och så tar du bara ett litet steg framåt. Och så lägger du vikten över på det där vänstra benet. Och så lyfter du höger knä uppåt. Glömmer inte av att andas, även om det är lite balans. Ta ett steg fram. Börja lägga över på höger. Lyfter vänster. Ta ett steg fram. Lägger över vikten på vänster. Och lyfter höger. Och kliver fram. Jättefint. Och sätter vänster fot bredvid den högra. Hitta den där jämnvikten igen på båda sidor. Hitta tillbaks till ditt andetag. Ska vi göra en enkel variant av solhälsning härifrån. Så vid din inandning så rullar du bak axlar, för ihop skulderblad. Och så när du andas ut sätter du händerna vid hjärtat. Vi kallar det för Anjali Mudra, en gest för tacksamhet. På inandning sträcker du upp armarna. Liten lätt bakåtböjning. Och sen så fäller du dig framåt på utandning. Gärna med böjda ben hela vägen ner. Och sen så rullar du upp kota för kota. Och låter ta en inandning och en utandning för dig. Att komma hela vägen upp. Så när du har kommit hela vägen upp är det dags att andas in igen och rulla bak axlar. På utandning föra ihop handflator vid hjärtat. Sträcker du upp på din inandning. Och sen så fäller du fram på din utandning. Rullar upp kota för kota. Ta dig en inandning och en utandning. Rullar sen bak axlar på din inandning. För ihop i händer vid hjärtat på utandning. Vi sträcker upp på inandning. Den här gången när du fäller fram så stannar du återigen i den där framåtfällningen. Så. Fäll fram, böjda ben. Stanna till en liten stund. Du ska ta ett stort kliv bak här sen med vänster fot. Så det kan vara många små kliv eller ett stort kliv för att landa vänster knä ner i underlaget. Så du kommer ner i en låg lunge. Men härifrån ska du släppa taget om händerna och komma upp med armarna upp mot taket eller himlen. In i vad vi kallar för crescent lunge. När du andas ut så för du ner dina armar i kaktusarmar. Precis, för ihop skulderbladen. Andas in, kom upp i mitten. Kom ner på utandning i kaktus. Andas in, kom upp. Och kom ner i din kaktus på utandning. Nästa gång du kommer upp här så stanna till. Så ska du bara föra ner den vänstra handen ner i mattan. Men låta höger stanna så vi kommer in i en twist. Så bröstkorgen förs åt höger. Du kan lyfta det här vänstra knät också. Och så håller du den här vridningen en liten stund. Fortsätter att andas. Jättefint. Du kan sätta ner det där vänstra knät. Komma ur twisten. Så ska du kliva hela vägen fram med vänster fot. Det kan vara många små steg eller ett stort steg hela vägen fram. Lugnt och stilla här. Nu börjar rulla upp kota för kota. Rullar bak axlar på en inandning. För ihop händer vid hjärtat på en utandning. Sträck upp på en inandning. Och så fäll fram när du andas ut. Böj benen. Fäll fram
Och nu är det dags för höger fot att kliva bak. Stort kliv eller många små kliv. Sätt ner höger knä. Förbered dig för den där crescent lunge. Och armar kommer först bak. Och sen kommer du upp med överkropp och armar på inandningen. Och så andas du ut in i de här kaktusarmarna. Andas in, sveper upp i mitten. Andas ut i kaktus. Andas in i mitten. Kommer ner i kaktus på utandning. Den här gången stanna med armarna upp vid inandning. Sen kom ner med höger hand ner i mattan. Vänster kan stanna så du hittar in i den där twisten. Precis. High five. Och sen lyfter du högra knät. Håll twisten en liten stund. Andas. Jättefint. Och så ska vi komma ur den här vridningen. Och så ska du kliva bak in i vad vi kallar för plankan. Så kliv bak i plankan, men vi sätter i knäna på en gång. Sätter i knäna och bara sjunker dig ner på magen. Sätter händerna utanför mattan, sätter i fingertopparna. Och så på inandning, du kan flytta ihop fötterna. Och på inandning kommer upp i en kobra. Lugn och stilla kobra. Pressa lite med fingertopparna. Och så utandning lugnt och stilla sjunker ner. Så aktivera sätet och ryggen när du tar dig upp i din lilla kobra här på inandning. Och andas ut, kommer ner. Så inandning kommer upp. Utandning kommer ner. Jättefint. En gång till. Andas in. Och så kommer du ner. Jättefint. Flytta sen in händerna nära kroppen. Skjuter dig upp in i barnets position. Så sjunk ner med sätet mot hälarna. Du kan bredda dina knän och låta sätet sjunka ner mot hälarna. Jättefint. Sjunk ner. Andas. Ta tre långsamma och djupa andetag här i ditt barn. Och från ditt barn sen, efter dina tre andetag, bara trycker upp över kroppen med armar, händer. In i vad vi kallar för hjältens position. Och från hjälten så ska du bara glida av och hitta en valfri sittande position. Det kan vara hjälten eller det kan vara en sittande korsbent ställning. Eller vilken sittande position som du föredrar. Sluter ögonen, känner att sittbenen är rotade ner i ditt underlag. Toppen av huvudet strävar upp mot taket och himlen. Axlar sjunker ner. Känner avslappning i käkar, i kinder, i panna, i ögonlock. Så sitter här upprätt position, ögonen slutna eller lite halvslutna. Och bara tänker dig att du sitter utomhus bland doftande tallar och blickar ut över Böda bukten. Det är en svag och ljummen bris som skapar små krusningar på havet. Du kan höra suset från vinden i tallarna och höra några fåglar som kvittrar. Sitter här en stund och tar några långa djupa andetag och låter den friska och rena luften fylla dina lungor. Känner ett lugn som sprider sig inom dig, i kroppen, i sinnet. Samtidigt som du ger dig kraft och ny energi. Känner att du är redo att möta den här dagen som du har framför dig med en avspänd attityd men också med ett nyfiket och öppet sinne.
till allt det som väntar. Nyfiken på det som den här dagen har att erbjuda dig. Så bara ta och börja gnugga dina handflator mot varandra. Skapa värme i handflatorna. Riktigt varma handflator. Ta och lägg de här varma handflatorna ovanpå dina ögon. Så tar vi tre andetag in genom näsan, ut genom munnen. Låt de här handflatorna komma ner till hjärtat. Öppnar upp ögonen och bara gör dig redo för den här dagen. Tacka dig själv för din stund på mattan. Tack så mycket. Namaste.